God middag och hjärtligt välkomna till årets sista tipsextra. Man har med sig Rolf Edberg bakom och där får Edberg pucken. Och vad snyggt! Vilket mål! Har du blått mål? Den här tegelstenen, den är väl inte sånt som man börjar att träna. Och nu går in i den sista kurvan. 15, 23 och 6! Detta är sagolikt! Tack för oss. När jag står dag, finns det inget på denna jord som jag inte kan klara av? Om du finns hos mig, om du tror din